Halloj allesammans! Välkomna. Så fint att se er här. Hallå Kerstin. Kul att se Yay, dig här. nice! Hej hej, det var någon annan som vinkade där. Hej Avalon, Malin, Kerstin, Maria, Monica, Gaela, Tina, yay, hello, Hallå Tina. Eva. Och Jenny, Lina, Men det är okej, den som inte vill ha på kameran behöver inte ha på kameran på. Det är helt okej att ha kameran Eva. Ja, det på. är bara jätteroligt Ser. att se er först innan vi börjar. Vi kommer sluta våra ögon sen. Så. Det var roligt när jag säger hej till alla och ser era vackra ögon. Men ni kan absolut, vet ni inte hur man stänger av kameran, bara sätta en tejpbit över. Det är ingen som kommer se. För att vi kommer att spela in också, så då vill du vara, om du vill vara helt privat liksom, så bara stäng av kameran eller sätt någonting över. Du får jättegärna skriva i chatten varifrån i Sverige du är. Det här var kul att se. Precis. Säg hej, kanske du har en intention eller bara dela din stad. Hej, finner inte var ljudet sätts på. Halmstad, Göteborg, Östersund. Östersund, Göteborg, Sundbyberg, Borås is in the house. Yeah! Borås, Borås, Norrköping, var Norrköping. Skellefteå, Havde, Stockholm. Lomma amazing, såg jag. La Sundsvall, Montaña. Falun, Gävle, Donde Vår, está? Falköping, Offerdal, Offerkofta. Offerdal. You didn't Offerkofta kommun. Men då bor ju Kerstin och Lisa i samma ort. Vad roligt. Känner ni varandra? Vårkumla. Höga kusten. Det tycker jag var coolt namn. Vårkumla. Jag älskar våren. All right, so Hur kul. får jag ljud? Finner ingen knapp. Skulle någon som är bra på att förklara hur man hittar ljudet skriva det i chatten till Birgitta så hon också kan höra? Du kan absolut bara sitta och ta emot healing här, men det Det är blir en nice extra nivå så. om du kan höra och verkligen följa med i resan. Yes. Cool. Åland! Redan i sängen, ingen vet, så vi ligger en timme före i Finland. Okej, Finland is in the house, coolt. Nice. Tryck på lurarna för ljud, skriver någon. Det finns en mikrofon där någonstans, eller lurar som du kan klicka på. Kävling. Så kommer ljudet att komma på. Det finns en liten ikon på telefonen eller datorn som visar att ljudet är av. Då klickar du på den så det lyser i grönt. Så kommer du att höra våra vackra röster. Yes. All right. Så vi väntar ett par minuter Anna, till och bra sen om ni blir så ett par minuter till och sen så startar vi. Så du kan redan nu börja hitta en position som är nice, som du kan spendera den närmsta timmen. Jag skulle faktiskt föreslå att du, alltså från början sätter dig, det var grönt. Från början sätter dig med rak rygg. Om du kan sitta med benen i kors och sån liten gullig meditationspose så det är super nice. Men du kan absolut ligga ner också. Och sen så när du börjar känna dig trött, eller om du börjar känna dig trött, så lägger du dig bara ner. Men det är gött att sitta lite med rak rygg, avslappnad från början.
Nej, så många trevliga som skriver. Hallå Espen, kul att ha dig med också. Nice. Tack för förut. Så vi har Norge alltså, eller? Yes, Norge, huset, Finland och Sverige. Kul! Ni som har problem med ljud, ni kan också prova att logga in och ut och se om ni får kunna se mikrofonen eller hörlurarna och sen om ni kan klicka på det. Yes, Nu! Jag tolkar det Birgitta. som ett... Nice, Birgitta. Härligt. Då är vi redo. Nu kan jag höra er. Härligt, härligt. Verkar som alla får igång ljudet. Tack alla som har skrivit och hjälpt till. All right, så vi ska dra iväg på en härlig resa tillsammans. Det ska bli fantastiskt. Så du kan sätta en intention om det är ett specifikt område du vill öppna upp för expansion. Så bara sätt din intention på det och sen bara drop it. Alltså ta ett steg tillbaka och släpp taget om den totalt. Sätt en intention och sen puff, låt den åka iväg. Släpp taget och bara vumlande här och nu. Yes. Så skulle jag vilja att ni säger en affirmation 3 gånger. Och den affirmationen är, jag är öppen att ta emot. Eller jag öppnar upp för att ta emot. Säg det 3 gånger högt för dig själv. Jag är öppen för att ta emot. Jag är öppen för att ta emot. Jag är öppen för att ta emot. Då har vi satt intentionen av att vi kan öppna upp och ta emot för vårt högsta bästa. Vi ber också allas högre jag att komma in till en närmare kontakt till oss själva så att vi kan få en maximal upplevelse och healing tillsammans. Yes. Så de som kommer senare nu, de får bara haka på. När vi är igång. Så sätt dig bekvämt och så hörs vi om någon timmes tid. Och känner du att du måste lägga dig ner någon gång under resans gång så är det helt Yes. fine. Det viktigaste är att du är avslappnad och öppen för att ta emot, för expansion, för att komma ihåg. Så vi kan starta med att ta några långa andetag. Så andas in djupt. Och ut. Och verkligen ta andetagen från magen. Så du känner hur din mage expanderar när du andas in. Och verkligen fyller upp den med luft. Och sen släpper taget långsamt. Släpp taget om alla saker som har hänt tidigare idag. Släpp taget på all framtid, dåtid. Bara använd ditt andetag för att landa här och nu. Känner du slappnar av i axlarna? Slappna av i ansiktet, käkarna? Känner du slappnar av i övre delen av kroppen, den undre delen av kroppen? Vill du bara bli mer och mer avslappnad ju djupare du andas? Och jag vill nu att du byter fokus och att du börjar andas in från hjärtat. Så varje andetag du tar in känner du expanderar inåt. Och varje andetag du andas ut, känn hur du expanderar utåt. Hjärtat expanderar. Du kommer djupare in i dig själv för varje andetag du tar.
Varje andetag du tar nu så säger du: jag är tacksam. När du andas in så säger du tyst för dig själv: jag är tacksam. Och när du andas ut så säger du: jag är välsignad. Jag är tacksam och jag är välsignad. Som luften jag andas in. Jag är tacksam för mina lungor. Jag är tacksam för mitt hjärta, mitt blod. Känn nu hur du aktiverar en stor pelare av ljus runt din ryggrad. Och låt den här pelaren gå hela vägen ner, djupt, djupt ner i Moder Jord. Och mitt inne i Moder Jord, i Moder Jords hjärta, så svävar kristallint ljus av alla regnbågens färger. Och när du nu andas in, andas in det här ljuset upp längs ljuspelaren, hela vägen upp i din kropp, ut genom din krona, ut i kosmos, ut eller in till där allt skapas ifrån. När du andas ut, andas du ner till Moder Jord. När du andas in, upp genom kroppen. Inviterar vårt högre jag. Bjuder in vårt högre jag till att sakta, sakta komma ner in i vårat kronchakra. Förena dig själv med ditt sanna jag, den du är, bortom drama, saker som händer på utsidan. Det kommer en symbol. Nedfallandes in i ditt kronchakra nu. Och den symbolen är connectad till ditt högre jag. Så öppna upp för att ta emot denna symbol och känn hur ditt högre jag börjar förankras i din kropp. Vi bjuder in våra förfäder. Till att vara med på den här resan och guida oss. Förfäderna kommer spela en viktig roll ikväll. Under den här resan.
För vi har många bitar som har blivit förlorade. Som är connectade till våra förfäder, till våran blodslinje. Vi öppnar nu upp en portal för att komma i kontakt med våra förfäder långt tillbaka i tid. Det är som en korridor framför dig nu. Går som ett energifält tillbaka i tid. Vi ber nu att förfäderna connectar ännu djupare med oss och öppnar upp. Till en djupare del inom oss själva. Som vi tidigare inte varit i kontakt med. Juala shiawa. Yambaratiawa tkiawa. Alang shiawa nakiawa. Den centrala solen, the central sun, lyser väldigt starkt längst in i den här korridoren som du är nu. Det fältet som du är i av energi, så kommer en lysande stark sol. Och den har med sig koder som är kopplade till dina förfäder. Och du kan nu se hur det går som en stråle av ljus från solen genom hela linjen av förfäder, genom allas hjärtan och in till dig, till ditt hjärta. Och bara känn denna energi. Känn hur det går djupare in med solar rays som kommer från solen som går rätt in i ditt hjärtchakra nu. Bujala kala kia rambe ara falambe ako a chicken chikala kachin bia wan ki shivu chikia shava shipi shava shipilim bia kone we rambe a kirim bia ka te te rambe a ka e we Bujala kala kachin bia kalam bia ka. Så det öppnas upp, det öppnas upp djupt in i ditt hjärta just nu. Känslor som har varit blockerade börjar nu röra på sig. Och det är möjligt att du känner att du behöver börja röra på kroppen. I så fall gör det. Tillåt energierna att förflytta sig. Änglar och uppstigna mästare börjar nu samlas runt oss.
Och det kommer nu en specifik varelse från, som är connectad till dig, som tillhör dina förfäder. Och tillåt denna being att nu komma fram och visa sig för dig. Och den här, så att säga, personen håller nu fram sin hand. Och ur handen kommer det nu komma en siffra som visar sig för dig. Det är hur många själsaspekter vi nu ska hämta hem till dig. Den siffran som kom, det är den som gäller. Vi tackar. Och du drar nu den här siffran mot dig och låter den merga in i ditt hjärta. Och du börjar nu följa efter varelsen som visar sig för dig. Och den kommer nu guida dig in på en resa till att hitta hem de här bitarna igen. Det är bitar som vi har förlorat genom olika händelser vi har varit med om. Det kan ha varit starka livssituationer av sjukdomar, trauma, separation eller annat som har hänt oss. Och för flera av er så sitter de här bitarna fast redan när du var spädbarn. Hände det saker för dig? För andra går det tillbaks till tidigare liv. Och för andra är det saker som har hänt mer nyligen. När du var i vuxen ålder. Och du börjar nu sakta komma ihåg. Du börjar komma upp minnen för dig nu. Flashbacks som visar sig i ditt tredje öga. Och då vet du att en själsaspekt är connectad till detta minne. Så vi ber nu ärkeänglarna, uppstigna mästarna och alla våra guider som vill vara med ikväll att komma och hjälpa till och stötta oss att kunna hämta hem de här bitarna. Lugn och ro. Och vi ber nu också anden av alla element att komma in. Vinden, luften, jorden, vattnet, elektricitet, magnetism, is, vatten. Vi ber anden av vatten att bli extra aktiverad i detta läge för att kunna ta oss in i andra dimensioner och kunna sätta igång och förlösa känslor som öppnar upp för oss, kunna ta emot våra själsaspekter. Jag kan se det som att du går in i
Vattenfall. Och låter hela din kropp aktiveras av vattenelementet. Bara känn hur vattnet för med sig ner det gamla, det du har hållit tag i och inte velat släppa. Bara låter det rinna av dig. Det är mycket healing-energier som just nu passerar igenom kosmos in till oss. Det har varit ett kollektivt motstånd tidigare för att verkligen öppna upp för det här. Flera av er kan ha känt motstånd för att vara med under kvällen. Men du är här nu. Du är här för att ta emot. Kommer nu att aktivera några koder för att kunna dra de här själsbitarna närmare dig. Shukulukshulakalakindiriyakachikichishifuriyata Ifirimbiyokorumbiyochoshikirimbiyakirimbiyalakimbiyakiyata Chumbiyokorumbiyakirimbiyakarankiyawakiyatirimbiyakirinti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 t
Och nu, känn hur en eller flera aspekter sakta börjar och dras emot dig in i ditt fält. Mother Mary är med oss och hon kommer in med en rosa, varm, kärleksfull energi. Och det är som att själsaspekterna flyter i denna rosa, gudomliga energi. En feminin, ljuvlig energi. Det är som att de förs sakta, sakta in i ditt hjärta med denna rosa energi. Shankalaka chingia ke o ay chingia tarimbi kirimbi karangi ke la chankaya kawiya chuko a chuko chang chikia chikin takai wi a chikin dikarangia wa o Det är möjligt att du kan se och känna både guider, änglar, uppstigna mästare runt dig nu. Och hur de är där och hjälper till att försegla de här bitarna in i dig. Ett högre jag. Jag är också där och hjälper till. Vi aktiverar nu anden av magnetism.
Det kommer nu börja röra sig som en vortex, bubbla av energi runt dig, av magnetism. Och den kommer att aktivera magnetismen som kommer att hjälpa dig att dra dessa själsaspekter ännu djupare in i dig. Och den kommer också hjälpa till att dra energier, koder och nedladdningar som du också nu ska få ihop med detta. Som kommer från olika delar i kosmos. Så vi aktiverar the spirit of magnetism, anden av magnetism. Känn hur magnetismen aktiveras runt dig och hur du blir som en magnet för allt som servar ditt högsta bästa. Allt som servar utvecklingen och expansionen av ditt medvetande. In i detta kommer nu också ett kristalliserat regnbågsljus som för med sig ljuskoder. Du kommer att göra några sounds nu. Ljudet har också med sig dessa koder. Koder av ljus och ljud. Som också kommer att aktivera. För du har flera aspekter av dig själv som också är på eller i andra dimensioner samtidigt. Och det kommer också göra att du kommer bli mer medveten om dessa aspekter av dig själv. Finns också väldigt viktiga aspekter av tidigare inkarnationer som du behöver komma ihåg. Det går nu som en stråle av ljus rätt ner i ditt kronchakra. Den connectar dig med den pelare av ljuset som är i dig. Och ner i Moder Jord. Vi förankrar den här energin långt ner i Moder Jord. Så att du, Moder Jord och kosmos är ett. Och vi ber att anden tar oss djupare ner i Moder Jord. Connecta mig djupare ner i Moder Jord och fyll min kropp med magi. Fyll min kropp med magi från Moder Jords källa. Och aktivera min kropp med denna magi. Förankrar jordanden djupare in i våran being nu. Känner du förankra dig själv djupare in i Moder Jord? Ett kristallint ljus som förankrar dig och håller dig och Moder Jord samspelta just nu. Det är möjligt att du börjar se bilder, färger eller annat ju längre in du kommer i Moder Jord. Dayan chaka, admin chakalaka chambeka yepo.
Chimbja wikembia wakewa. Det är viktigt att du är förankrad i Moder Jord så att den här integreringen av dina själsaspekter ska kunna befästa sig. Först är det en process av 72 timmar där den första integreringen sker. Under de här 72 timmarna så är det jätteviktigt att du kan spendera tid i naturen. Du kan dricka extra rikligt med vatten för att hålla din kropp vibrerande. Jumbaya jia jo yekene werete. Achikoshu foyoko ni achingia watike. Han chokoyo weya. Jag vill nu att du visualiserar gridden som går, ljusfältet som går utanför Moder Jord. Vill nu att du genom Moder Jord, långt ner från Moder Jords källa, följer energin hela vägen upp. Ut från Moder Jord, upp, in i detta kristalliserande gridljus som förser Moder Jord. Så det här är ett kollektivt, en kollektiv sak vi ska göra tillsammans nu för att hjälpa till att förstärka och läka Moder Jord och ljusfältet runt Moder Jord. Så känn sakta, sakta hur du expanderar upp. Och när du tittar ner så är det som att du ser jorden. Du ser platsen du bor på. Ser Sverige under oss. Okej, så det här är ett arbete, ett ljusarbete vi nu ska göra för Sverige. Vi ska kristallisera energin runt Sverige. Okej, intressant. Så bara se hela Sverige under dig när du tittar ner. Före, vad ska jag säga, det ligger som ett lager av ljus. Som the flower of life, heliga geometrier som ligger ovanför Sverige. Så jag vill att du nu förseglar dig själv ner in i detta ljus. Du kommer att känna när du är där. Och när du känner att du är där så kommer du se, det blir som en portal som öppnas upp i ditt hjärta. Eller en dörr som öppnas upp, eller en öppning som sker från ditt hjärtchakra. Från hjärtchakrat skickar du nu ut villkorslös kärlek och healing till detta ljus som är runt Sverige. Och vi ber för alla svenskar, deras högsta, bästa, utvecklande, läkande expansion av medvetandet. Kunna integrera de här nya energierna som kommer att komma de kommande 10 åren. Och självklart, vi öppnar upp för att det här också ska sprida sig över hela planeten. Så se globen framför dig, som vi kallar hem, planeten, jorden, Pachamama. Se jorden framför dig, som om du själv är en jätte. Så jorden framför dig är bara som en fotboll i storlek.
Känner du sammankoppla dig med rötterna från modeträdet och kärleken för naturen? Tillsammans med vårt hem, Moder Jord, framför dig. Och se en guldig ljusdimma framför, runt om hela planeten. Och du fyller upp spacet runt hela planeten med den här kärleken från ditt hjärta. Fyller upp hela spacet runt Moder Jord. Känn hur du kommer djupare in i den energin, ju djupare du går. Se om du kollektivt kan känna de olika energierna. Det kanske är någon specifik plats du drar dig till på jorden. Du kanske ser Sverige igen, eller någon annan plats på jorden som du har en stark koppling till. Förflytta nu dig själv dit, till den platsen. Och välsigna den platsen med din kärlek. Och din healing. Och både jorden och människorna och djuren, insekternas, allas bästa som är där. Bara känn. Det bara flödar ut från ditt hjärta. Nu börjar förflytta dig tillbaka till dig själv där du är. Kom tillbaka från platsen du är på. Kom ner in till Moder Jord igen. Ta dig sakta, sakta ner och du märker hur du åker ner genom det här kristalliserade ljuset som är runt planeten. Hur du sakta kommer närmare, närmare platsen du faktiskt sitter på. Eller är på just nu. Och nu öppnas det upp en ännu starkare energi av villkorslös kärlek i ditt hjärta. Och vi ber nu den sista processen av våran själsaspekt att komma in i detta fält. Chankala chukiao chumpioro lal kiringa ka chunkin chungiro chukia chukiao ha chakayu yata jioko. Vi ber anden av vatten att komma in. Vi ökar flödet av vattenanden nu. Du kan känna ännu mer. Vi öppnar också upp nu alla våra chakran. Så alla dina chakran öppnas nu upp för att renas,
för att expandera, för att ta emot. Ett starkt ljus som nu kommer in. Koder och högfrekventa energier som kommer in i alla dina chakra samtidigt. Jag vill att du börjar och har fokus på ditt tredje öga. Känner vad som händer där. Kom in i blått ljus. Blått kraftfullt healingljus. Elektriskt blått ljus. Som nu går in djupt in i ditt tredje öga. Det här blir en aktivering av ditt tredje öga. Som öppnar upp för klarseende. Så kunna se, höra och känna mer av andevärlden och av dig själv. Så det kan vara ganska intens just nu i ditt tredje öga. Saint Germain, uppstigna mästaren, Saint Germain visar sig och han tar fram den violetta flamman. Och den violetta flamman kommer nu in i ditt tredje öga. Och här ber vi nu att offra allting som inte servar vårt högsta bästa. Delar av oss själva som har tvivel. Att jag kan inte se, jag kan inte känna, jag kan inte höra andevärlden. Jag förtjänar inte det, det är inte möjligt. Alla tvivel du har om dig själv som en gudomlig varelse, offra dem nu i den violetta flamman. Och låt den violetta flamman nu passera in, djupare in i din hjärna. Som att den förflyttar sig längre och längre och längre in. Så den kommer ut på baksidan av hjärnan. Saint Germain, han står nu bakom dig. Det är som att han håller sina två händer. För en del kan det kännas som att han håller på dina axlar. Andra kan det kännas som att du känner hans närvaro bakom dig. Han står och beamar ut ljus. Ljus av den violetta flamman. Han förmedlar också hur viktigt det är med det kollektiva samarbetet som vi gjorde idag, men det behöver också fortsätta. Att du hittar fler som är av samma natur, som vill vara med och skapa en ny värld. Och den violetta flamman kommer nu in genom kronchakrat. Och den kommer nu att passera genom alla dina chakra hela vägen ner till modul. Du ber också här att offra allting som inte servar vårt högsta bästa in i den violetta flamman. Delar som är kopplade till alla våra chakra. Det kan vara att vi inte
connectade tillräckligt i vårt hjärta, att vi inte har nog med självkärlek, att vi inte vågar att stå upp för den vi är. Envist ego, stolthet, svartsjuka, girighet. Bara låt alla de här sakerna droppa in i flamman. Släpp dem in i flamman. Du kan känna hur den violetta flamman förflyttar sig in i din kropp, genom cellerna, blodet, benen. Hur du uppgraderas och renas på samma gång. Det är nu som att både Saint Germain, Mother Mary och Sananda, som vi vet känner till som Jesus, nu är här och ger oss en upplyftande energi av villkorslös kärlek. Bara känn denna kärlek expanderar hela dig. Samtidigt som den violetta flamman gör sitt. Samtidigt som Mother Mary skickar in den rosa energin i ditt hjärta. Samtidigt som det går ett kristalliserat ljus från källan ner i Moder Jord som förankrar detta, förankrar dig. Allt detta pågår just nu samtidigt. En fantastisk vibration. Jalakashi Fiarati. Bujo foloko shikirin dia kawiti. Ian chike chimbi kare ki atawa. Chambi akorin dia shifian bakawa. Kom tillbaks nu till andningen i hjärtat. Så djup andetag in i hjärtat. Långsamma ut. Låt andningen bli lite djupare, lite långsammare. Du verkligen känner hur du aktiverar ditt hjärta. Du börjar fylla hela din fysiska kropp med medvetenhet och närvaro. Om här och nu. Jag rör lite på axlar, nacke,
Samtidigt känner vi tacksamhet och vi tackar våra förfäder. Vi tackar Saint Germain, Jesus, Mother Mary. Vi tackar ärkeänglarna och alla andra som var med och hjälpte till. Vårt högre jag och oss själva som var här. Under denna resan. Och känn nu hur det du expanderar här är slutfört. Och samtidigt hur du kan fortsätta, att du tillåter att det fortsätter verka i dig. Så oavsett om du fick en klar visuell bild eller hörde eller kände i kroppen tidigare dina förfäder och de som du expanderade med. Eller inte, så bara öppna upp för att ta emot det som de sänder och fortsätta låta verka på din kropp. I alla lagren. Fysiskt, emotionellt, mentalt och spirituellt. Och det kan ju bli att du upplever olika, ska vi se, känslomässiga eller mentala eller fysiska upplevelser som kommer att komma den kommande tiden. Och de är connectade till dessa själsaspekter. Och när du upplever det så vet du också att du kommer kunna känna när den här aspekten kommer in och förankrar sig i dig. Fullständigt. Och det är ibland att vi har en del saker vi behöver släppa. Före det kan sätta sig på plats helt. Så då vet du att du kan känna dig trygg i det, att det bara är en del av din process. Börja och känn din fysiska kropp ordentligt nu. Känn att du är tillbaka. När du är redo, bara öppna ögonen. Sträck på dig. Och landa i spacet efteråt. Du får jättegärna kommentera om du har haft någon upplevelse eller om du får några frågor som du får, som du önskar att få svar på. Linda skriver, wow, vad häftigt. Härligt att du var med. All right, så var nu, speciellt dagarna efteråt, väldigt uppmärksam på olika typer av tecken som kommer till dig om du helt plötsligt blir väldigt dragen till en viss ört eller blomma. Eller om det är en viss låt som sätts på radion hela tiden. Eller om du har en dröm när det kommer ett budskap. Så de här aspekterna av dig själv, som alltid har varit dina, men som du bara glömt bort under en viss tid. Nu när de här återintegreras i dig, så kan det komma extra tydliga tecken, konfirmationer, när du igen och igen tunar in i den frekvensen som du nu har kommit ihåg i ditt system. Så Linda säger min starkaste upplevelse hittills. Tusen tack från Anhild. Jag kände att något hände i hjärtat. Jag fick en stark huvudvärk från Hanna. Så om vi upplever, för jag vet att många av oss upplever smärta ihop med att vi expanderar. Och det vi kan göra är att vi kan säga
Vi frågar oss själva, varför väljer jag att uppleva smärta för att expandera? Var så vänlig och släpp på trycket i mitt huvud just nu. Så tänk dig att du pratar med din själ, ditt sanna jag, den du är egentligen. Så den här kroppen, det är din själs kropp. Så om du pratar direkt med din själ då, utifrån det kroppsliga perspektivet, här och nu, och frågar just det, varför väljer jag att uppleva det här trycket nu? Vad är jag rädd för? Och så kanske det kommer upp någonting då, och då erkänn. Och jag erkänner att jag har en rädsla för en viss typ av expansion. Jag erkänner den här rädslan och öppnar upp för att det släpper. Och då exakt ber om att okej, släpp på den, jag har fattat grejen. Ja, för ibland kan det bli olidlig smärta som kommer både i huvudet och annat när vi expanderar vårt medvetande. Och då kan vi bara gå in och reglera den och göra expansionen lättare för oss. Så Eva skriver stort tack, jag känner att jag vill låta detta fortsätta ett tag till. Så gå inåt igen. Oj, nu kommer det. Gå inåt igen nu. Kramar och tusen tack. Ja, helt förståeligt Eva och många andra kanske bara vill fortsätta sluta ögonen och känna vad som händer i kroppen. Så det är totally fine. Du behöver inte kasta dig ut i 3D igen. Men jättefint att du delar ändå. Linda skriver, det vibrerade och kliade i hela kroppen. Jag hade svårt att sitta stilla. Liselott, tusen tack till er båda. Henrik, wow, så starkt, massa kärlek. Kristina, det kokade nästan i ryggraden. En fantastisk resa. Oh, det går så många. Det känns att den kommer att fortsätta ett tag. Tack. Eva, tack, helt underbart. Petra, wow, så mycket. Känner mig lite yr. All kärlek till er. Hanna, tack. Jag tar till mig detta. Det är bara lite surr kvar nu. Nice, det släppte alltså. Coolt. Aha, ja, det var Hanna som. Okej, amazing. Tack för en härlig upplevelse av Johan. Liselott, så brukar jag känna supertryck i huvudet. Okej. Ja, så. Alright, så tusen tack för att ni alla var med. Och ni som vill fortsätta resan med oss, häng kvar. Då ska vi berätta lite mer om att vi kommer till Sverige. Men för er som är färdiga för ikväll, ha en superskön resten av er natt. God natt. Och för er som vill hänga kvar och veta mer om hur ni kan fortsätta interagera med oss, så häng kvar. Gun skriver, jag kunde känna hur ljuset expanderade genom min kropp. Det kändes verkligen i min kropp att det hände någonting. En stark känsla när ljuset passerade genom min kropp. Helt otroligt att man kan känna så starkt. Det kändes någon energi i ansiktets vänstra sida. Jag blev imponerad. Hjärtligt tack fina Laila och Adam. Fantastiskt. Tack. Petra, kan hundar känna av detta? Han låg och mårade lite. Ja, Yes. djur, speciellt katter. Ja, alla djur kan Ja. känna av healing-energier. De är supersensitiva. Ofta så kommer de och är med när det väl är dags för healing. Idag, jag kan berätta en rolig historia. Idag när jag promenerade hem med min ena dotter från att vi lämnade den ena dottern på skolan. Så var det en väldigt vacker katt där. Och hon älskar att klappa på katterna. Men medan jag stod där och tittade så tänkte jag, jag får ta en fin bild på dem. Men efter jag hade tagit den här bilden så gick hela jag in i extas. Extas av ett rus av ett gudomligt medvetande som bara infann sig i mig. Jag kunde känna hur mitt hjärta bara expanderade ut. Nu vaknar hon när vi pratar om det. Hon vill alltid vara med. Det var ganska coolt. Då kände jag liksom att wow, den här katten var någonting väldigt, väldigt, väldigt speciellt. Och jag vet att flera av er också vet att djuren har en specifik vibration som vi kan connecta till. Så jag ville bara dela det. Tack Mariam, tusen tack. Från Espen, önskar dig allt gott. Detsamma, detsamma. Så. Vi kommer att komma till Sverige i sommar. Vi kommer att komma den 29 och 30 juli till Stockholm.
Sen kommer vi komma den 5 och 6 augusti till Höganäs. Det ligger nära Helsingborg i södra Sverige. Och den 12-13 augusti kommer vi till Göteborg. Och vad vi kommer göra är att vi kommer att hålla en 2 dagars kurs där vi kommer att dela med oss av olika typer av kunskaper. Så det jag tänkte göra är att jag tänkte dela min skärm så att ni kan se lite grann vad det är vi kommer att göra. Så vi kommer att aktivera höga energier och få er att komma ihåg otroligt coola saker som ni kan ha användning för, både i livet och för att kunna hjälpa andra människor och göra er förberedda för den nya världen som vi ska skapa tillsammans. Så här ska vi se. Här tror jag alla kan se min skärm, va? Så ska vi se. Så vi kommer alltså här, vi har skrivit upp lite olika grejer vi kommer att göra. Som ni kan se här, vi kommer ha alltså olika typer av shamanska energi och healingtekniker som vi kommer lära ut. Vi kommer få dig att komma ihåg hur du expanderar ditt medvetande, hur du hämtar hem din energi, hur du skyddar dig. Vi kommer ha olika tekniker av och hur du kan aktivera högre consciousness i dig själv på daglig basis. Hur vi tar in dig i Moder Jord, hur du jordar dig ordentligt, hur du connectar source till dig själv, hur du kan skapa ditt djurtotem, hur vi kan connecta med våra kraftdjur, vilket är en powerful, vad ska vi säga, team som vi kan ha med oss när vi åker på resor och expanderar. Det coolaste av allt, nästan av allting, är att aktivera dina 7 element. Och några höll vi på med idag som ni kunde känna av. Och de olika elementen de är helt otroliga när man aktiverar dem. Du kan göra så mycket. Om vi till exempel tänker elden, för exempel. När vi aktiverar elden så kan vi börja att se i kvantum. Elden kan hjälpa oss att se i alla riktningar. Vilket är helt fantastiskt när vi ska gå in på resor, när vi vill hjälpa andra människor eller vi vill förstå hur vi fungerar. Du kan använda elden till att sätta upp elden i ditt hus. Och varje människa som kommer in i ditt hus passerar genom den här elden och renas före de kommer in i ditt hus, för exempel. Så det är många, många häftiga saker du kan göra. Det är bara elden där som jag pratar lite grann om. Vi kommer också att lära ut olika typer av reningstekniker, hur du kan rena ut parasiter, virus, bakterier, stagnerad energi. Vi kommer dela med oss av olika symboler som du kan använda för att pusha energi, behålla din livsenergi. Hur du kan connecta med solenergi, månmagnetism, olika guider och så vidare. Vi har olika resor som den här som vi gör varje vecka som finns på vår hemsida också om det är någon som är intresserad. Och när du kommer i sommar, om du vill komma, så kommer du få flera sådana här resor inkluderat i att komma. Så du kan redan ta del av dem om du väljer att följa med. Vi kommer att ha sådana här resor som vi hade nu, kommer vi ha varje dag när vi är där. Både på lördag och på söndag där vi kommer att ha en stark, stark resa tillsammans. Och vi kommer att connecta med din Star Family. Och flera av oss känner till sedan tidigare att vi har familj ute i galaxen. Många av oss som är Star Seeds, vilket innebär att vi kommer från eller har connection med en viss starras eller plats. Det kan vara Arcturians, Pleiades, Andromeda, Lyrians, Sirius med mera. Vi kommer att komma i kontakt med civilisationer och ge dig verktyg hur du kan connecta med dem och aktivera dem, guiderna och koderna i dig själv så att du kan komma ihåg vem du är. Känn, se och hör, det är en teknik av hur du kan känna, se och höra andevärlden och connecta med andevärlden som du kommer att fördjupa oss i. Hur du hämtar hem ditt högre jag. Och det finns en otroligt stark solar energy som connectar oss med mayans, med maya-indianerna, med våra förfäder mayan som var väldigt connectade till solen. Så vi kommer att kunna lära oss inner sun gazing,
connecta med the central sun och skapa en kontakt med varelserna som också bor där, som kan hjälpa till och guida oss och ge oss koder och annat som vi har nytta av för att expandera. Kommer också connecta med sound healing. Sound healing är en del av det som kan verkligen läka oss och expandera oss som mest. Så vi kommer då att komma Stockholm 29-31 juli, Höganäs 5-6 augusti och Göteborg 12-13 augusti. Och det finns också om du vill. Vi kommer skicka, jag kan posta in länken här i chatten så kan ni gå in och titta och läsa i lugn och ro själva sen. Det finns också en resa vi hade för några veckor sedan om du inte var med och liknande som idag. Du kan gå in och se på. Så vi har en early bird pris fram till 1 juli på 397 euro för den som vill komma. Annars så ligger priset på 555 euro för båda dagarna. Ska vi se här. Vi har också, om du väljer att betala med en gång, så får du också 4 stycken online chambers som finns på vår hemsida redan. 4 sådana här olika resor som du kan ta del av. Så det du får då, du får 2 dagar med oss mellan 10 och 6. Kanalisera meditationer och initieringar. 2 sacred healing chamber sessioner, spirit training och 4 chamber inspelningar. Fullpris efter 1 juli blir 555. Och vi har också möjlighet att kunna ge er att man betalar på avbetalning. Om det skulle vara så att man inte har hela summan med en gång, så löser vi det så att vi kan få betala av månadsvis innan. Lite bra. Nu är det bra. Okej, okay, nice. All right, kanske du vill lägga till någonting innan jag har gått igenom en del här. Just, du har sagt att det finns early bird. Yes. Och du har sagt att vi kommer att fördjupa vår connection till Moder Jord. Nej, inte helt kanske. Hon är Moder Jord herself. Hon är en inkarnation av Moder Jord, så jag låter hon prata om det. Så vi kommer att, jag vill inte säga jobba, för det indikerar att det är något jobbigt. Så vi kommer att leka, vi kommer att transformera, vi kommer att expandera med jordelementet och med vattenelementet specifikt. Men alla elementen så kommer vi aktivera och leka runt med. Och transformera oss själva och hela jorden. Men framförallt djupdyka i jordelementet och i vattenelementet. Och hur vi med hjälp av vattenelementet kan rena hela kroppen. Inte bara emotionellt och mentalt, men också även fysiskt. Vatten är inte bara ett fysiskt element. Vatten är så mycket mer än bara ett fysiskt element. Vatten är någonting. Det finns en anledning varför vatten inte ens nämns i de olika skapelseberättarna. För vatten fanns innan. Innan det kom lite gudar och började skapa lite grejer. För vatten finns i alla dimensioner. Så vatten är en spegel. Eftersom vatten finns i alla dimensioner, så kan du resa mellan dimensionerna med hjälp av vatten. Så det finns så mycket coola grejer vi kan göra med vatten. Mer än att bara duscha och dricka och laga mat. Så det ser jag verkligen fram emot att dyka ner i vattenhealing med det. Alltså det handlar ju om att vi ska hjälpa er att komma ihåg och aktivera alla era, vad säger jag, gåvor. Ja, ibland är det svenska. Precis, så det spelar ingen roll om du känner att jag är bara en vanlig människa som har ett vanligt jobb. Alltså att vara en transformatör, någon som hjälper till att sprida healing för sig själv och för Moder Jord, det är någonting alla kan göra, oavsett om du har en hel studio med alternativa terapeuter som jobbar med dig, eller om du jobbar med någonting helt orelaterat till andlighet. Så kommer det vara en jättestor gåva i ditt liv att väcka upp dina inre gåvor. Som jag sa förut, de här sakerna, de här superpowers, om du vill kalla det,
Du har fötts med rätten att kunna leva ut dina superpowers. Men genom samhället, genom alla möjliga olika grejer så har vi glömt bort våra krafter. Och nu är det dags att verkligen komma ihåg först och främst, väcka upp de här gåvorna som är dina, din födslorätt, och börja använda dem. Så vi kommer hjälpa dig att komma ihåg dina gåvor och vi kommer hjälpa dig att ge dig redskap hur du använder dem för att hela dig själv, för att hela dem nära dig och för att hela Moder Jord och beyond. Så det Yes. kommer vara kraftfulla verktyg för dig oavsett om du har många, många decennier av att jobba andligt med att vara en lightworker eller om du är en total nybörjare. För det här handlar inte om att sätta upp varandra på piedestaler och vi ska lära av. Det här handlar bara om att väcka till liv cellminnen eller ljusminnen i oss själva som får oss att verkligen leva ut våran storhet och ge mänskligheten och jorden det vi är här för att ge, oavsett om det är 10 personer eller 10 000 personer. Ja, Jorden så. behöver att du använder dina gåvor nu. Det är dags att nynna dem nu. Och vi ser jättemycket fram till att få vara de här aktiverarna, som katalysatorn som får dig att komma ihåg fysiskt. Vi har ett underbart online-program nu och det är så fantastiskt att se expansionen av de som går programmet. Och jag har verkligen börjat längta nu efter att träffas i fysiskt också och få göra det här tillsammans. Ja, Så det ska bli ja, fantastiskt att få se det er ska bli som vill jättekul att komma. komma till Sverige. Nu sitter vi i Spanien, men du har sagt datum när vi kommer till Sverige. Yes, de har fattat. Så vi öppnar upp för frågor nu. Om det är någon som har frågor så vill vi gärna dela också. Det är en som heter Magnus här som gärna vill dela vad han har upplevt också. Bröstkorgen bröts upp så det knakade och kronchakrat snurrade och öppnades. Och nu efter meditationen fortsätter det att öppna sig. Känner mig enormt glad, ledsen och oerhört lättad. Ah, min största meditationsupplevelse by far. Wow. Stort tack från mig och nu även min själ. Wow, så fint att höra Magnus. Tack för att du delar. Tack. Fantastiskt, fantastiskt. Jag stoppar och delar skärmen här. Jag har skickat länken i chatten. Så om det är någon som har några specifika frågor så får du antingen unmuta dig själv eller skriva det i chatten så svarar vi gärna på dem. Gällande kursen framför allt, eller om det är någonting annat som du upplevt ikväll som du skulle vilja dela. Så feel free. SVC, tusen hjärtligt tack. Önskar dig allt gott. Hjärtan. Ljus och kärlek alla. Hjärtan, okay. Så fint att ni delar. Alright, så du kan också bara om du vill så kan du unmuta dig själv och dela din upplevelse. Eller som sagt om du har några frågor, skriv. Så vi har ett par minuter Hallå? till. Svara. Yes, Hallå, jag Espen. hör någon. Hejsan. Hej! Hallå Hej. där. Jag gläder mig mycket. Jag bor i Norge idag i Oslo här. Jag gläder mig väldigt mycket att se dig. Jag har väldigt lust att träffa dig i Sverige, i Göteborg. Jag är vår käraste. Vi ska se om vi får det till då. Så det ser vi väldigt, väldigt, väldigt mycket fram till. Ja, vad Vad kul. roligt. Hjärtligt Och jag tyckte det välkommen. var en väldigt fin upplevelse, för du har en så fin connection med liksom, att du har både den feminina och den maskulina och liksom och bringa det till Moder Jord och så bringa det upp. Jag syns det var en helt sån, du har en sån helt nydlig vibe. Alltså. Så kan jag utfylla varandra gott. Du kan göra verkligen en fin jobb för alla människor i och runt Tack, kom igen. Hej, Hallå. hej, kul att träffas. Tusen hjärtligt tack. Tack. Yes. Det var en väldigt fin känsla. Jag ser verkligen fram till att träffa på dig. Jag vet, du känner ju Adam från förr, så vi har ju haft lite upplevelser från Tromsö tidigare då, med lite forskjelliga. Jag vet ju att han är väldigt inspirerande. Det var artigt att se att hur långt det är du kommer. Och bara se att vi ökar i frekvens och förstår mer av själva essensen av vem vi är. Och det är fantastiskt att komma samman och bringa fram en högre frekvens i varandra och komma på högre
høyere plan, da. For Mm. vi skal jo på en måte, som jeg likte det, vi skal jo på en måte skape en ny verden, og det er jo veldig sant. For at vi skulle komme tilbake og huske hvem vi er. Og det tror jeg er en veldig viktig tid for akkurat nå. Og det er veldig bra. Så tusen hjertelig takk. Ja, takk Tusen själv att du delar. Tusen takk. Kan vi ha? We got a nice joke together. Kan vi ha? Tack för att du delar, bröder. Jag kan inte all norska. Jag kan exospotta liksom, men jättefint. Tack så mycket, Espen. Vi ses ja, varsågod. Tack så mycket, docker, och tusen hjärtligt. Tack, tack. Ha en fin kväll. Ha en fin kväll. Magnus ställer en väldigt, väldigt bra fråga i chatten. Finns det något speciellt jag kan göra för mig själv att underhålla denna hämtning av själsbitar? Yes, så det du kan göra, eller alla kan göra, är att om du inte redan har en daglig meditation, så när du nu sitter och mediterar på morgonen, kvällen eller nu blir, att du connectar med detta. Att du går in och specifikt ber om att kunna få känna den connectionen som sker med när du hämtar hem själsbitarna. Och att du kan få upplevelser av det. Att det liksom är det som är, liksom, man kan säga, meditationen. Jag skulle säga de kommande 3 veckorna nästan. Att kunna varje dag sätta sig en liten stund och bara gå in och känna på att de här själsbitarna kommer in. Att verkligen ha fokus på det. Sen så kan du givetvis göra din andra meditation vid sidan om. Om du inte mediterar alls så rekommenderar jag att du sätter dig varje dag 5 minuter och bara connecta med den energin och connecta med ditt hjärta. Och känn ditt hjärta och känn vad som händer. Du kan bara liksom be ditt högre jag eller bara säga att jag önskar att få känna mina själsaspekter ta plats. Uppleva vad som händer med mig. För då kan du integrera det mer och då kommer du också en djupare kontakt med det som sker. Och jag uppmanar dig också om att vara närvarande under små stunder när du till exempel står och diskar, du går i en trappa och bara vara väldigt, väldigt närvarande här och nu. För då kan du både höra och se och känna, förnimma nya energier i dig själv som du inte har lagt märke till. Annars om du bara stressar på och gör dina saker och fyller på sinnet med information hela tiden, så kanske ta bort 5 minuter scrollande per dag och lägg till 5 minuter och bara vara närvarande. Du kan göra grejer samtidigt, absolut, alltså fysiska grejer, men inte liksom ta in information hela tiden. Så minska informationsflödet lite grann och öppna upp för mer närvarande, utöver då att sätta sig ner, stänga ögonen, connecta med hjärtat, connecta med moder jord och be ditt högre jag prata till din själ. Låt mig känna, låt mig minnas. Låt mig känna integreringen. Yes. Så det kommer att hjälpa. Och det som också är viktigt är att du lyssnar på din kropp. För det kan bli så att du behöver äta mer, att du blir mer hungrig. Så ät mer då. Du lyssnar på kroppen. Och det blir att du behöver dricka mer, drick mer. Det blir att du blir extra trött. Så lägg dig vila och vila, med. Ta dig en nap. Lägg det extra tidigt. För det betyder att kroppen integrerar och behöver mer. För ofta med mig när jag gör sådana här saker så behöver jag äta ännu mer än vad jag normalt sett gör. Och innan kunde han vara lite sån verkligen strikt yogi. Nej, men nu har klockan blivit 7:30. Nu äter man inte mer på dagen. För då, nu är det månenergi, nu är det inte solenergi. Och även om du har all den här underbara, amazing kunskapen. Bara ta det inte så allvarligt, utan okej, nu behöver min kropp vila. Ta den lite, du kanske är emot att ta en nap mitt på dagen för du tänker att du är lat då. Men bara tillåt dig själv att följa vad kroppen ger dig för signaler att göra. Och det kan också vara att din kropp, du övar dig att lyssna på kroppen, så jag behöver sova, jag behöver äta, jag behöver dricka mer, do it. Och så kan det också vara som, jag känner att jag ska gå högre här nu. Boom, okej, lyssna.
Din intention talar genom ditt hjärta. Okej, jag ska gå högre här. Do it, do it. Fatta vilka magiska grejer som kan hända. Alltså vad som helst kan hända om du bara avbryter din autopilot för en liten stund. Lyssnar in och jag svänger höger. Vad som helst kan hända. Och det är så spännande. Och bara tillåt det. Bara tillåt att ta emot. Och Ja, lyssna. jag var flexibel med andra ord. Flexibel, ja, exakt. Ja. Okej, några fler frågor? Så jättebra att du ställer den Ja, frågan. väldigt bra fråga. Det får alla nytta av det. Och komma ihåg. Vara närvarande. Så det vi egentligen vill är att kunna överföra det vi gör så att du kan göra det själv. För dig själv och andra. Det är inte som att vi sitter på någon magi, utan egentligen kommer vi bara Vi sitter ihåg. på jättemycket magi, jag vet Jo, inte varför du men, säger så. jo, Vi sitter men på så mycket magi. som Och det är, gör jag har du inte pratat också. färdigt, som är unik för oss. You know what I'm saying? Är det någonting som finns för alla? Det är det jag försökte säga. Ja, men det är jätteunikt för oss. Jag håller inte alls med vad han Ja, säger. okej. Så det som jag sitter på är helt unikt. Det som du sitter på är helt unikt. Och det som du sitter på är helt unikt. Ja, men det vi stör på dem att Magi. komma ihåg är Jo, inte jag vet. unikt för dig eller mig. Det finns för alla. Det är det jag vill Okej säga. Yeah. då, okej då. Jag håller med, jag håller med. Säger du bara så? Nej, Okej. nej men nej, Okay. jag ville bara verkligen få fram. Ja, unikheten har vi också individuellt. Yes. Det håller jag också med om. Och att vi använder magi hela tiden. Ja, vi är alla magiska varelser. Vi skulle gärna vilja ha fler frågor. Finns det någon mer som har någon cool fråga? Före vi 3 minuter drar. har ni på er. Eller om ni undrar något om kursen får ni gärna ställa den frågan också. Men om ni har någon sån specifik cool fråga så feel free. Ja, skriv vilken ort är ni mest sugna på att träffa oss? Höganäs, Stockholm eller Göteborg? Eller kommer ni till alla tre så kan jag lova er att vi fixar ett megapris till dig. Någon som går all in Kommer här. bada i nice vibes. 3 helger i rad. All right. Nej, du behöver bara en helg. Helt seriöst, du behöver definitivt bara en helg. Men det vore superkul om det är någon som vill komma på alla 3 ställena. All right, så ja, 2 minuter kvar. Så om du sitter och skriver en jättelång fråga nu. Så Så bara posta halva och fortsätt skriva så här. Så att du inte... här kommer det. Yes, det svarade vi på nästan förut, det Gunnar, påverkas hunden. Yes, så det är en stor påverkan av detta vi gjorde här. Det är en påverkan på hela din linje, 7 generationer fram och bak. 7 generationer på modersled, 7 generationer på fadersled. Samtidigt som du gör det här och alla som är i din omgivning får en påverkan. Om du har barn, hund, katt, marsvin, Och de whatever. behöver liksom inte ligga i fysisk kontakt med dig. De behöver bara ha en energetisk koppling till dig. Yes. För det är det som är djuren att... Så ja, Linda. Även Ja. om de inte är hemma så påverkas. Yes. Djuren vet om sånt här redan innan det sker. Jag vet att djuren vet innan vi ska gå fram och klappa dem så vet de att vi kommer. Likadant med växterna. De vet att okej, nu kommer han fram här och vill säga någonting till mig eller röra mig. Så att djuren och naturen har en extrem förmåga att känna energier och ta in energier. Och det har vi också, men vi har stängt av så mycket. Och det är det vi jättegärna vill hjälpa er att öppna upp igen och komma ihåg att ni är otroliga varelser. Otroliga, otroliga expansiva varelser. Det är fantastiskt. Okej, okay, jag fick ju upp siffran 7 under denna session. Okej, okay, Gun, det betyder att du har 7 själsaspekter just nu som är på väg tillbaka till dig, som vi har hämtat hem. Som håller på att integreras i dig nu. Så Yes. allting som du mindes under resan ikväll, det är en del av det hela. Och också det som du kommer minnas de närmsta dagarna nu, har med det att göra. Linda fick också 7.
Ja. Nej, men Då är Magnus det också all right som är Triss här. sjunger. Coolt. All right. Då tackar vi igen så jättemycket för ikväll. Ja, och feel free att höra av dig till oss i efterhand om du hellre vill göra det gällande kurs eller annat som du önskar och connecta med oss så finns vi. Det är lättast att nå oss på social media. Vi kommer också mejla ut repris om man vill se reprisen och mer information om sommar och vad vi håller på med. Så massa kärlek till er alla. Vi är jätteglada att ni ville vara med. Jag önskar er allt det bästa och hoppas att vi ses i sommar. Massa kärlek. Måste kärlek. Hej då. Hejdå! Nu Öppnar upp är den. chatten stor.